Ja visst, Studio Tore är tillbaka. Vi har Margareta med oss och idag handlar det om status. Ja visst, idag så ska vi prata om alla de unga människor som idag lever ett väldigt exklusivt och dyrt liv på ytan som de inte har råd med. Ja, så det kommer handla om Bratz idag. Nej för fan! Idag så ska vi titta på det här parmiddagsträsket. Vi ska se en statusmatch mellan två par som båda två lever över sina tillgångar och som jobbar stenhårt på att försöka bräcka varandra. Titta där, Tore! Du, kommer det ännu mer? Hur många rätter har ni gjort egentligen? Hur många är det? 9, om man räknar med graniteterna. Men det är bara 6 varmrätter. Fantastiskt. Är det kanellen det här, eller? Ja, man skulle faktiskt kunna tro det, men det är faktiskt... Eller berätta du, Anders, som har gjort det. Ja, absolut. Det är toska krotonger på spegel. Med lite... Trojanesvispad, Westshire, konstig liten hemlig grej som vi har fått tag i här. Konstig, och jag blandar i lite Bibi Patine, lite grejer som jag tillhör. Okej, ska vi pausa där. Kort bara, Margareta, vad är konnesy? Det är baskiska för brunsås. Okej, hur tycker du att det går för paren? Ja, värdparet har en väldigt stark öppning här. Vi tittar vidare. Ja, vad ska ni göra i nyår? Jo, vi ska åka till Seychellerna med Select Travel. Det är 7-stjärnigt hotell, 3 veckor. Mauro var där förra året och han sa att det var super. Vilken Mauro? Skocko. Skocko? Känner ni honom eller? Ja, vi bor väldigt nära varandra. Så vi känner varandra lite. Nu sitter Cecilia och Johan i skiten här. De har dragit 3 lögner på raken som inte har gått hem. Det finns ingen resa bokad. Och den enda kändis som hon har pratat med är Villa Medusa Concilla, som hon slöhånglar med på Korfu våren 99. Nej, nu måste de verkligen skärpa sig här om de ska kunna ro hem oavgjort ikväll. Vilken fin tavla är den nu? Ja, det är faktiskt en terrascolitografi som Anders köpte i LA innan KOS genombrott i Basel förra året. Oj, då måste den ha ökat väldigt mycket i värde, eller? Ja, du kan 250-300 000. Ja, men säkerligen så kan du få mer. Jättebra lögn igen utav Hanna och Anders. Och mycket svårt för Cecilia och Johan att kolla, för de kan inte konst. Okej, och vilka tror du vinner kvällens statusmatch då? Ja, det är värdparet, helt klart. Det är Cecilia och Johan som får gå hem ikväll med svansen mellan benen. Slutligen, hur gör man för att ha råd med en exklusiv livsstil om man inte har några pengar? Lars-Erik Johansson, Karolinska institutet, varsågod. Ja, de här människorna ljuger och bluffar väldigt mycket och det kostar ju inget förutom ens eventuella rykte och bekantskapskrets. Sen handlar det mycket om att dra ner på allt som inte syns utåt. Det vill säga de äter blodkorv på vardagarna, fortfarande världens billigaste mat på 4,90 kronor kilot. Just det. Tack till er båda. Och du, Margareta, du är här nästa vecka. Vad handlar det om då? Då så ska vi prata om hur man kan laga en helt okej efterfestmåltid på bara en halv burk kapris och 400 gram tonfisk. Missa inte det. Hej då.